I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Nådens Gud, kom med ditt levande ord som skapar, förvandlar och upprättar. Låt ordet beröra oss och bli till frälsning för Jesu Kristi skull. Amen. Läsning ur Psaltarens 119:e psalm. Underbara är dina lagbud, därför lyder jag dem. När dina ord öppnar sig ger de ljus, och de oerfarna ger de förstånd. Jag lyssnar begärligt med öppen mun, ty jag längtar efter dina bud. Vänd dig till mig och visa mig nåd, som du gör mot dem som älskar ditt namn. Led mina steg som du har lovat. Låt ingen ondska få makt över mig. Befria mig från människors förtryck, så att jag kan följa dina befallningar. Låt ditt ansikte lysa över dina tjänare och lär mig dina stadgar. Dagens läsning är en bön hämtad från Psaltaren. Och vi får perspektiv, kanske nya perspektiv, på ord som bud och lag. Här är Guds budord och Guds lag någonting ljuvligt. Något som man öppnar för att ta emot i sin mun. Något som det står i en annan text smakar som honung. Ibland tänker vi att Guds lag och bud är någonting som står på tvärs mot vår vilja. Kanske är det istället så att Guds bud, ord och lag klingar an till det allra djupaste i oss, vår djupaste vilja, det skapelsegivna i oss. Det som finns bortom och bakom ondska, splittring, tillkortakommanden. Gud ger oss sin lag och sina bud för att vi ska mer och mer kunna förverkliga vår uppgift som människor här i världen. Lära känna Gud och komma nära Gud. Ordet är liv och ljus. Och denna vecka som har temat det levande ordet, eller reformationsdagen, vill vara en tid när vi mediterar över ordet, öppnar oss för det, låter det tränga in i oss och leda oss på de vägar Gud vill att vi ska vandra. Låt oss be. O Gud, tack för alla människor som troget förvaltar ditt ord, som skrivit av, översatt och tolkat. Tack för att de har varit trogna och bevarat även det som de inte har förstått. Nu ber vi om varsamhet när vi nalkas och tolkar ditt ord, så att vi bevarar ödmjukheten och aldrig använder ditt ord som ett vasst tillhygge för att skada och göra illa. Ditt ord är liv, ande och kraft. Tack för att jag får del av ordet. Vi ber till dig för alla människor som står i ordets tjänst. De som läser och tolkar bibeltexter. De som just nu är involverade i den nya bibelöversättningen. Vi ber också för dem som arbetar i ordets tjänst i vårt samhälle. Vi ber för författare och skribenter, journalister och de som kämpar för yttrandefrihet. Tack för poeterna. Tack för alla texter som ger lust att leva och kunskap om andra människors villkor och om det här livet. Allra mest tackar vi dig för ditt levande ord, Jesus Kristus, som kommer till oss för att dela våra liv.
inifrån lära känna vad det är att vara människa. Och som ditt skaparord fortsätter att skapa, upprätta och befria. Alla människor som lever i ofrihet, alla som har det svårt just nu, alla dem tar vi med oss i vår bön och sammanfattar den med de ord som din son har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran, i evighet. Amen. Herren välsigne er och bevara er för allt ont och före er till det eviga livet. Amen.